går inte att byta framkamera mitt i en film. Jag vet. Jättedåligt. Jag vet. Jättedåligt. Vi ska berätta vad vi ska göra nu. Nu så ska vi ta bussen in till stan. Eller nu äter vi lunch, men snart ska vi in till Skövde då. Och nu är vi i Karlsborg. Ja, det är ingen stad. Fast det är en stad. Fast nu är det på låtsas. Du ska jobba på makeup store. Och jag ska nog gymma om jag orkar ta mig dit. Och sen ska jag åka hem, redigera. Sen ska jag på bio med Emil ikväll. Och efter jobbet idag så åker jag till Stockholm. Jag ska sova hos min kusin. Och ska jag sminka henne imorgon. Hon ska på bröllop. Och ska jag vara lite i Stockholm och sen ska jag åka hem. Och sen ska jag gå på allsång i Karlsborg. Ja. Och jag ska imorgon åka till Liseberg. Så vi har tänkt så här att nu startar vi vloggen ihop. Och sen så vloggar vi liksom. Nu får ni se vad M gör och nu får ni se vad Mo gör. Precis. När hon är i Stockholm på sminkjobb och jag är på Liseberg med Emil och Oskar. Oh my god, alltså jag hatar. Bussen går om 5 minuter. Turister. Så mycket. Fast på riktigt, typ panik. Med. Nu så ska jag fortsätta redigera lite för det är kul. Sen så måste jag planera lite danslektioner till hösten. Och jag var aldrig på gymmet nu. Men jag kanske ska åka dit sen innan jag och Emil går på bio ikväll. Vad ska du göra idag, Ellen? Vid Sankt Eriksplan där min kusin bor, så jag ska gå hem till henne nu. Jag tror att jag hittar vägen, inte helt säker, vi får se. Men ja, det känns typ lite halvstill att gå här alldeles ensam och bara filma mig själv. Men den här gången lyckades jag till skillnad från förra gången faktiskt gå av vid rätt utgång på tunnelbanan, så det var väl framsteg. Men nu är det bara en liten bit för den här vägen, så jag måste ta och ringa min kusin som kan komma ner och möta mig. För jag tror att det inte är öppet till, man behöver portkod. Så det kan vara bra. Tja, kollar jag smink under ögonen. Jag har precis duschat. Jag tränar lite, jag gymmar inte då. Men jag tränar lite akrobatik på gräsmattan. Så jag har ändå tränat någonting. Så nu har jag duschat, jag har smink under ögonen. Jag ska sminka om mig och äta samtidigt, för jag har ganska bråttom till bussen nu som ska ta mig in till Skövde igen. För jag och Emil ska gå på bio. Yes. Jag var ju tvungen att ta det typ för att gå ledigt när vi skulle resa. Nej! Nu så är vi på tåget. Vad gör du? Jag tror det. Ja.
Vi var väldigt försenade, men vi hann med. Hejdå. Du kommer inte tänka på det. Hur ska du hinna med det? Ja, nej. Kom nu, Emil. Ska du gå ut och filma dig själv hela dagen? Det får du alltid stå ut med. Ja, ni får hänga med här under dagen. När vi är på Liseberg, vi tre. Ingen annan kunde följa med. Och Mo är i Stockholm, så över till henne nu. Ja, klockan är typ 11 nu tror jag. Och jag ska sätta igång och sminka min kusin. Hon ska på bröllop. Och nu har vi varit och ätit frukost som jag filmade lite ifrån. Men jag har inte typ kunnat prata så mycket med kameran. Det blir lite mer i eftermiddag. Och nu har vi ett ganska pressat schema. Så jag måste iväg och börja sminka nu. Hur känns det inför... Inför första åkturen? Ja. Det känns bra. Jag är lite spannman. Jag tycker det ska bli riktigt kul. Hej. Hej, hej. Vad tyckte ni om Loke? Den var bra. Den var spännande. Vad ska vi åka nu då? Balder. Då har vi åkt Balder då. Den var väldigt rolig som vanligt. Jag köpte foto faktiskt. Kolla här. Världens bästa foto. Det var ett par killar som kom fram och sa att det var jäkligt cringe. Sa de att det var cringe? Ja, alltså. Eller, de bara, det är det ju också. Det är ju det. Är det coolt att där va? Gott med. Jajamän, alltid gött. Man efter en tuff dag på Liseberg. Och två grejer. Kom igen min med sin laxburgare. Det ser väl god ut ändå. Ja. Är ni nervösa eller? Nej. Nej. Är det spännande då? Inte än. Men det kommer bli blötast? Oskar. Ja. Okej, får vi se då. Fast just det, då missar man. Nu vänder vi oss perfekt i den här. Åh nej. Ja, vi klarar oss fan med. Det är ju inte så himla mycket nu i början. Nej, det värsta är ju slutet när de skjuter där. Ja. Nej, Oskar. Nej. Åh nej, kolla. Jättemycket. Den här båten väger. Vart kom vi? Var fan kom den nu då? Den skrattar upp mot väggarna. Den är mest... Hej.
hitta, vad heter det, framtiden. Det är den som pratar där borta, det låter lite som att åka med på stället. Ja. Gott med klubba. Ja, nu har vi ätit Burger King, det var väl gott. Och nu så går vi på Avenyn. Vart är ni på väg då? Vi är på väg till Systembolaget. Och nu ska de på konsert och jag ska till Emils lägenhet och redigera. Nu ligger jag här hemma hos Emil. För han har ju en lägenhet i Göteborg, för er som inte vet. Och så skriver jag med Mo. Hon är på en jättejobbig tågresa. Undrar om hon har vloggat något från det. Men den är typ asförsenad och så här. Nu måste jag redigera. Så, ja. Nej, hejdå.